Tjena, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Ser ni vad vi har här? Kanske ni inte gör. Stenhuggar ale från Stenhamra. Det är min vän Albin som har skickat. Jag har en lapp här också, han skickar den. Det är en folköl. Det är en collab eller ett samarbete med Hantverksbryggeriet och Coop i Stenhamra. Jag tänker mig att Albin bodde i Stenhamra. Jättekul, så en folköl där, 3,5 rackare. Skickar över en Stenhuggare Dales samarbete mellan Hantverksbrygge och Coop Stenhamra. Jag är medveten om att det inte är din typ av öl. Du uppskattas bara om du är brutalt ärlig, oavsett åsikt. Fortsätt göra det du gör din grej. Skål, hälsningar Albin. Alltså det, när det sånt där ligger i brevlådan, då blir man liksom jätteglad. Ja, det ska jag göra. Jag kanske inte tycker om den. Jag har ju provat väldigt mycket från just Hantverksbryggeriet. Tycker att en del av deras klassiska IPA blir ganska tråkiga, och om de har gjort en folköl, jag har druckit folköl från deras också. Det finns bra, det finns sämre, men alla har inte varit jättebra. Men det ska bli jättekul, och jag lovar att säga precis vad jag tycker, Albert. Men jättekul. Pyste inte så jättemycket, men det steg ganska mycket bubblor där ändå. Just det, det stod något på lappen också, men vi fokar eller på etiketten. Ah, men ganska snygg färg, trevligt bra skum. Där är vi hemma. Det stod, men det var ganska mörkt på mörkt, och det är mörkt där inne, och jag har linser. En hyllning till våra förfäder som en gång i tiden grundade såväl Stenhamra som vår egen konsumentförening. Det kanske var klassiska, ja, så är det, och så är det lite stenhuggare där. Stenhamra. Jag är ganska bra på geografi, och jag vet ju vilken region det ligger. Men nu när jag tänker på det, alltså om någon säger den här grejen, då kan jag bara sätta mig i bilen och åka dit. Nu skulle jag åka till rätt riktning, men jag skulle inte bara köra rakt på. Jag vet inte vilken väg jag skulle välja ut efter. Nej, men Uppsala riktningen härifrån helt enkelt. Men sen är det väl lite oklart vart jag ska vika av där. Lite dåligt känner jag, brist av mig. Jaha, ska vi dofta på det här istället för att snacka geografi? Lite rund, lättbränd arom. Lite blommig. Jaha, kom igen nu då, tillräcklig försör. Tjena! Nej. Det är väldigt kall, och det är tur. Den försvinner fort, men det är nästan en oangenäm felton i början. Den försvinner väldigt fort. Jag hinner inte fånga den. Men det blir direkt i början. Sen försvinner det. Sen är eftertonen rätt bra. Konstigt. Väldigt blommigt i början, inte humleblommigt. Jag vet inte vad det är för blommor, men klöver brukar kunna stå i någon smakprofil, och kanske klöverblommor, och de är lite så här sötblommiga. Det kanske är klöverblommor direkt i början. De är inte jag förtjusta i. Sen blir den rätt så skön i efterklangen, men det första förtar. Ja, det gör det. Och där går det över, det blir bara lite järnigt i mitten. Nej, men den är inte rolig. 38 incheckningar bara, antalsnittet var 320. Jag kommer inte upp i några 320. Stör mig på klöverblommorna, stör mig på järnigheten. Den är väldigt kall, och det räddar den lite. 2, 2,5,
2-3. Tack så mycket Albin. Stenhuggare Ale från Stenhamra helt enkelt. Coop Stenhamra i samarbete med Hantverksbryggeriet. Tack Albin. Thank you.